inte visa henne något. Polisen vill ännu inte gå ut med några detaljer kring den mordutredning rörande de två kvinnor som under den senaste veckan påträffats brutalt mördade. Jasper har inte lämnat oss spåret för sig. Vi har ingenting. Ni har ingen aning om vilka ni har att göra med. Jag vill hjälpa er med utredningen. Men hon kanske ser någonting som vi inte ser. Min pappa, han ägnar stora delar av sitt liv för att försöka spåra Guds söner. Och så när jag har hittat alla, då kan jag hitta den. Jag vet inte vad jag längre. Jag måste dra mig ur mina sekunder. Det här är någonting för polisen, inte för oss. Folk är rädda för mörker. Och när folk är rädda, då gör de konstiga saker. Den som inte tror kan inte heller förstå. Och även om du inte tror på det här, Göran, så gör de det. Guds söner styr och manipulerar. Och de skyr inga medel för att uppfylla profetian. Vad är det för profetia? När det sjätte ljuset tänds vandrar människan för evigt vilsen i mörkret. Lita!